Jo, det jag ska göra nu det är dynan till den här fina bänken som Magnus har byggt in i den stora hallen. Och det här det är en maskinbroderad duk. Men den är så himla fin så jag tänkte att det kommer bli lite snyggt där ihop med allt det där vita och den blekta blå tapeten. Så nu ska jag klippa ut den här och sy ihop den. Och det finns lite olika sätt att göra dynor på. Jag ska göra ett ganska enkelt sätt. Det här, det fina mönstret mitt på, det blir verkligen mitt på dynan. För jag syr ihop det här som en tub. Kommer att pressa isär den här sömmen. Sen kommer jag dela på den här så att det blir mitten. Så här. Nu har jag sytt den här sömmen. Det är nu tricket kommer. För om jag bara vändsydde den här och stoppade i en grej, då skulle den bli helt platt. Nu vill ju jag fejka en kant. Och då är det nu det händer, kan man säga. Nu delar vi på den här delen. Lägger den sömmen mot ytterkanten där. Så att de möts. Nu vet ju jag att den här ska, kanten ska vara 3 cm. Nu har jag en ganska fiffig linjal som funkar så här. Att när jag lägger den längs med sömmen och så vet jag att det ska bli 3 totalt. Så 1,5 cm på var sida om. Så tar jag kritan och så gör jag min sylinje här. Och så syr vi där. Och sen så klipper vi bort lite här så vi får lite inte så tjockt i hörnet. Så, nu är ju 4 hörn avsydda och klippta till så här. Och då är det bara att vända ut in på den. Jag brukar göra så här bara för att det ska bli liksom fina så att jag pluppar in liksom tummarna och sätter dem så där. Tar pekfingrarna där och vänder ut hörnet. Och då ser man nu att här har vi ju ett litet snyggt hörn. Och då kan ni själv tänka att när jag lägger en stickning här och en stickning här, då kommer det se ut som en kant som är sydd upp. Sådär, nu är den här dynan färdig som jag har sytt. Och så, den här stickningen som kan inte vara så lätt att förstå, men det är den här. För då skapar man liksom den här framkanten. Så ska vi ha lite fina kryddor. Och fina kryddor. Sådär. Nu kan man sitta och knyta på skorna. I will.